Okej, vi har lite bråk kvar och här handlar det om att jämföra bråk. Vi ska avgöra vilket av de här bråken som är störst. 21 tjugoåttondelar eller 6 niondelar. Men för att kunna jämföra någonting så skulle man vilja att de hade samma sort. Att de var samma sort, då kan vi jämföra dem. Och tjugoåttondelar är inte samma sak som niondelar. Så vi skulle vilja skriva de här två bråken med gemensam nämnare. Och det skulle vi kunna göra med att hitta minsta gemensamma nämnaren och sådär. Men här så tror jag att det är lättare om vi först förkortar de här bråken så långt som möjligt. För de är inte förkortade. De står inte i sin kortaste form. Så vi tittar på det här bråket 21 tjugoåttondelar. 21 tjugoåttondelar. Går det att förkorta? Yes, det gör det. För om vi kollar på de här så ser vi att både 21 och 28 är med i sjuans gångertabell. Så jag kan förkorta med 7, det vill säga dividera både täljare och nämnare med 7. Så 21 delat med 7 är 3 och 28 delat med 7 det är 4. Så 21 tjugoåttondelar kan förkortas till 3 fjärdedelar, men precis lika mycket som 3 fjärdedelar. Tittar vi på vårt andra bråk, 6 niondelar. Och både 6 och 9 går att dela med 3. Både täljare och nämnare är delbara med 3. Och 6 delat med 3 är 2. Och 3, 9 delat med 3 är 3. Så 6 niondelar kan förkortas till 2 tredjedelar. Det vill säga, det betyder samma sak. Nu så är det lite lättare att hitta minsta gemensamma nämnare mellan bråken då 3 fjärdedelar och 2 tredjedelar. Så det gör vi. Vi tittar på nämnaren här 4 och primtalsfaktoriserar 4. Och vi ser att 4 är detsamma som primtalet 2 gånger sig självt. Och tittar vi på 3 så ser vi att det är redan ett primtal så den kan vi inte primtalsfaktorisera vidare. Men minsta gemensamma nämnare då skulle innehålla alla de primtalsfaktorer som fanns med i nämnarna. Det vill säga 2 stycken tvåor från 4. Och en trea, för det fanns inte med en från den här 3. Okej. Och 2 gånger 2 gånger 3, det är 4 gånger 3 är 12. Så minsta gemensamma nämnare för bägge de här bråken efter förkortning är 12. Då ska vi se, då. Vi fortsätter med blått här för 3 fjärdedelar. 3 fjärdedelar ska förlängas så att vi får 12 delar istället. Det ska stå någonting dividerat med 12 här. Och det jag måste förlänga mitt bråk med, det är precis den här primtalsfaktorn som inte fanns med i faktoriseringen av 4. Det vill säga en 3. Man ser också att 4 gånger 3, det är det som blir 12. Men vi måste även multiplicera täljaren med samma sak. Och då får vi i täljaren här, 3 gånger 3 är 9 tolftedelar. Det var samma sak. Vi tittar på vårt gröna bråk. Så 2 tredjedelar skulle vi förlänga till 12. 2 tredjedelar ska vara samma sak som någonting delat med 12. Och det vi måste förlänga med, det är de primtalsfaktorerna som inte fanns med i primtalsfaktoriseringen av det här bråkets nämnare, det vill säga 3. Vi saknar alltså 2 tvåor, vilket är detsamma som 4. Så det är precis 4 som jag ska förlänga det här bråket med. För 3 gånger 4 är ju 12 och 2 gånger 4 är 8. Okej, då har vi skrivit de här bråken med gemensam nämnare. Och vi ser att, om vi tittar på blått här, 21 tjugoåttondelar. Det är alltså samma sak som 21 tjugoåttondelar. Efter mycket bråkande så ser vi att det är precis samma sak som, det är lika mycket som 9 tolftedelar. Medan 6 niondelar, vårt gröna bråk som vi har gjort med grönt, är detsamma som 8 tolftedelar.
Och nu kan vi jämföra bråken, för de har samma nämnare. Och i min värld, säkert eran också, så är 8 mindre än 9. Så 9 tolftedelar måste vara det större bråket, det vill säga 21 tjugoåttondelar är det större bråket. Svar, det har ett större värde, det är mer. Så jag skriver i mitt svar, bråket då som jag hade från början, 21 tjugoåttondelar är störst. Det vi gör, för att kunna jämföra två bråk så måste vi ha samma nämnare. Så det är ännu en anledning till att kunna hitta minsta gemensamma nämnare.